Hallå där! Hej Adrian, vad håller vi på med? Ja, vi spelar lite Minos Kraftos. Los Minos Kraftos. Ja, om man ska säga det korrekt. Just nu sitter jag och gör något så tråkigt så att jag justerar mina volymer. Inte så jättespännande kanske, men det är det jag gör just nu. Och det vi ska göra är att vi ska bygga en så kallad dunderborg. Det finns inget som heter en dunderborg, men vi ska bygga en. Världens första kanske. Exakt. Och det är alltså en borg som vi har byggt. Ja. Men först, det kommer, alltså jag vill ju ha en fet jävla borg. Ja, jag med. du vet, Så typ det kommer ju ta tid. ja, jag tänker mig något typ så här King's Landing, Game of Thrones typ av grej. Okej, jag hade tänkt mig mer en borg på typ 9x9 block. Men, Blocks. ja men nej men visst, om du är så ambitiös. Ja, för fan, jag vill ha den. Vad ska vi sätta upp något delmål? Vi kommer ju inte bygga en borg det här avsnittet. Vi Nej, kommer inte ens börja på borgen det här avsnittet. jag tänkte vi sätter upp lite delmål. Två stycken för avsnittet som vi ska klara av. Det är väl att börja på någon typ av, vad ska jag säga, läger eller camp på något sätt. Någonstans att förvara resurser. För vi kommer behöva jävligt mycket resurser och vi kommer dö om vi inte har byggt någonting innan Ja. natten kommer. Ja, men precis. Så att våra delmål är väl att, vad ska vi säga, ha ett läger. Ja. Och vad kan det andra vara? Om vi ska ha till delmål. Ett till delmål. Skaffa krubb. Krubb, ja men det är bra för jag håller på att spöa en Du gris håller just alltså på nu. att spöa på en gris. Jag Ja. funderar, ja, det får mig att fundera lite. Vill ni tittare ha den här serien i multicam eller i en cam? En Jag kommer singularis inte. eller kameran. Jag vet. Multiculum, det är flera från och med nu. Och Ja. singularis, det är inte grammatik. Det är en cam i Minecraft Survival-serien på Dunderspelare. Kom ihåg det när era lärare säger det. Singularis. Då vet ni vad det betyder. Ni hörde det Precis. här. Ni kan hoppa av skolan om ni vill, bara kolla på Dunderspela-videos. Exakt. Det hade jag gjort. Nej, det hade jag inte gjort. Tänk Gör om inte det, snälla. någon elev skulle göra det. Vilken shitstorm det skulle bli då. Shit, Andreas från Dunderspela skulle hoppa av. Jag tänker göra det. Kvällens debatt så diskuterar vi YouTube-fenomenen fick 13 barn att hoppa av skolan. Robert Aschberg är upprörd. Robert Aschberg är väldigt nedlåtande människa. Robert Aschberg, ja. Jag tycker det. Eller så tänker jag på Magnus Betnér. Jag ser inte skillnad på dem. Jag vet inte vem som är vem. Burn. Ärligt talat, jag vet De inte har vem som är samma vem. frisyr. Har de det? Ja, de har väl ingen. De har ju ingen hår. De är typ så här två hårstrån tillsammans har Det är rätt imponerande ändå. de. Okej, jag ska ha en yxa. Jag kan ha två yxor, så får du också en yxa. Oj, du är en riktig kompis du. Jag är en riktig kompis. Här ska du få min Ernst Kirchsteiger-yxa. Här. Ernst? Shit, varför spelar vi inte Ernst-yxan. Minecraft med Ernst? Ah, oh, shit, han skulle säkert vara asgrym på Minecraft. Ja, alltså tänk dig hans byggen han skulle göra. Getting wood, fick jag nu. Getting wood, hejo! Hejo. Hejo. Alltså, fan, jag kommer inte ihåg om jag craftar någonting. Vad behöver du hjälp med? Ja, som sagt, förresten, det var ett bra tag sedan vi spelade Minecraft, men jag tror vi kommer komma tillbaka till det relativt snabbt. Så ni behöver Ja, inte jag oroa er. hoppas det. Jag menar just nu, det jag gör nu, det jag kommer med till bordet så att säga, det är att jag klyver fucking grisar med en träyxa. Men det är rätt imponerande ändå. Japp. Att lyckas döda en gris med ett... Nej, vänta, det kan man göra. Med en träyxa, men du får tänka också att jag klyver den. Jag tycker det är mer imponerande att jag lyckas hugga trä med en träyxa. Ja, det är det. Det är, ja, allt med händerna är väl ännu mer imponerande, men hej, vad vet jag? Det här trädet flyger över mig. Karate chop, det är det du gör, du karate choppar den. Kan du förstå hur chockad man skulle bli om rätt vad det var så lägger de in fysik i Minecraft? Så trädet bara rasar ner över en och man dör Ja. i en blodig massa, du. Då skulle Precis. jag bli chockad. Det tror jag, med all rätt. Tror du mig? Shit, det är första gången någon tror på mig. Du är en lurifax, man får vara försiktig med. Vad fan håller Man jag får på med? alltid sålla det du säger, för att du är Ja, en jag vet. lurifax. Man får ta Lurifax-faktorn. Får ta hänsyn till det. Exakt. Men Jag jag tänker börja tänkte. hugga lite. Button, kan jag inte på något sätt. Alltså, det var så jäkla länge sedan jag spelade Minecraft. Du Jo, kommer. vänta. Ah, nu så. Ska vi se. Eller? Ja, vänta.
Vad hade vi för målsättningar utöver? Vi på något sätt bygga en bas. Alltså ska jag vara ärlig så jag har glömt bort vad vi hade för målsättning. Ja men det är det. Vi har ju våran huvudsakliga, våran långsiktiga. Och det är ju att bygga en borg. Och den kommer vi inte ens börja på i det här avsnittet. Nej, vi skulle bygga ett litet läger så vi kan överleva. Och vi skulle skaffa mat. Ja precis. Jag har ju redan fixat 8 baconskivor. Och jag ser ett äpple där borta. Så det blir fest ikväll. Shit, det blir fest ikväll. Ja det blir. Fast Mange är inte bjuden. Nej, Mange är inte bjuden. Han har en egen fest. Han har en egen fest. Är det fortfarande aktuellt, det skämtet? Jag vet inte. Vi kanske gjorde det aktuellt nu. Ja, jag vet. Så alla royalties, Mange Makers, som ni tjänade på det här. Vi vill ha 120% av. Eller 120%. Ni ska fan betala mer än vad ni har tjänat på det. Glöm inte. Det var här ni hörde det. We run a tough bargain. Eller hur? Jävlar. Nu har jag stenyxor. Nu ska jag hugga järn, för jag hittade järn. Hur fan var det man gjorde plank? Eller vänta, pinnar? Plank. Pinnar, det är 2 stycken plankor ovanför varandra. Det är på den nivån jag ligger. Det är på den nivån du ligger, men snart så kommer du vara ett proffs på det här. Äsch då! Alla ni som tittar, ni kommer bara, åh shit, önskar att jag var lika bra på det här spelet som Adrian. Ja, jag kanske hinner klara ut det här spelet i det här avsnittet till mig. Jag har klarat ut Minecraft 1000 gånger. Oj, jäklar. På under 20 minuter. Speedrun. Mm. Vad skojar, hej oj. Du är en lurig fax, Andreas. Är det skillnad på ljuga och skoja? Stavningen. Ja, precis, till stavningen som är skillnaden. Det är så illa alltså. Ska vi bygga ett litet skjul? Eller vart vill vi ha borgen? Ska vi scouta något område som är borgkompatibelt? Ja, det tycker jag. Vi tar med oss resurserna, för då kan vi bara, när det börjar bli mörkt så tycker jag, då smäller vi upp ett litet läger. Men du, för att bygga en säng behöver vi ull, va? Ja, då behöver vi mördel till får. Det, jag längtade efter att du skulle ge mig det. Oh shit, orden. Ska du döda får? Mm. Då får man, fan jag förstör en asbra ordvits där, genom att bli osäker på mig själv. Ja, man får inte tveka. Det är som en straffspark i fotboll. Du får bara klippa till. Du får bara gå fram och klippa till den. Rosorna ska fan förstöras. Blommorna, är det bara för dekoration sen? Ja, det kan, väl, det kan väl vara fint. Men nu börjar det mörkna här. Börjar det mörkna? Ja. Åh herregud. Är det anledning att vara orolig, tror du? Nej, inte än. Ja, nej, fan. Kossor. Ankor, döda dem. Ja, jag ska börja. Men jag har förstått, ursäkta att jag avbröt, men jag har förstått det som att när man bara dödar djuren, då gör man egentligen fel. För man ska samla ihop dem och bla bla bla, så blir de flera för det spånar inga nya. Jag tänker mig att vi rensar det här området och sen så oroar vi oss för det sen. Ja, alltså vi måste också visa att vi är alfa. Eller vi är alfa males. Eller den här kon sitter fast, han kan inte fly. Jag är alfahanen. Men jag slår ihjäl honom med en dräyxa. Så det fungerar. Survival of the fittest. Shit, nu börjar det bli riktigt mörkt här. Vart är du? Där är du. Här borta. Jag önskar att det fanns en stor lysande pil som sa, där är Adrian. Ska vi smälla upp någonting här? Vid vattnet? Ja, vad fint det blir vid vattnet. Mm, vänta, här är ju större vatten. Här är ju mycket större. Kolla här borta. Här är mycket större vatten. Här. Här är en beach. Här är beachen. Har du nå kol? Jag tänkte att vi skulle göra någon fackla. Jag har inte kol just nu. Ja, det var ganska okolt av dig. Åh, oh, shit, den där var bra. Tack. Alla ni som tittar nu, det här är jätte, jätte temporärt bara för att jag håller på att bli mörkt. Där du tänkte jag huset. Jag tror du syftade på min killer-ordvits. Ditt skämt? Nej, du, det var ju asbra. Den är ju för historieböckerna. Ja, ja, herregud. De kommer komma ihåg Adrian den skämtsamme. Mm. Kommer de tänka. Shit. Han kunde skämta. Och ändå var han inte göteborgare. De bara, wow, shit, han kunde dra ordvitsar. Åh, herregud, vad fult. Jag missar ju allting. Ja, okej. Okay. Det blir skitsnyggt där. Ja, ja, det här blir ju... Nej, det blir inte. Det är som att Rocky Balboa hade byggt det. Ja. Faktiskt. Jag tror inte det skulle vara så bra på att bygga. Just det står ett träd här. Det är det. Det är därför det ser så förvirrande. Ja. Okej, nu har vi någonting som vi kan springa in i. Jag tycker vi bygger ut huset lite så att det blir någonting att titta på. Så du vill att det ska vara tilltalande visuellt också? Ja, men alltså så vi har någonting att göra medans det är natt, tänker jag. Mm. Vänta, jag måste stänga här i och för sig. Hur gör man en dörr då? Kan du det i huvudet? Ja, det kan jag, men jag behöver då kanske vi måste workbenchen, eller? Ja, den tog jag med mig. Ah, nice. Jag måste bara hålla lite mer trä, nu kommer det zombies. Åh nej, varför håller ni på sådär? Okej, vi måste bygga in oss nu så fixar vi det. Kom in här. Kom in här, Adrian. Döda honom! Åh shit, du är en riktig man, Adrian. Ja, jag är Rocky Balboa. När andra flyr, då stannar du och slåss. För fan. Nu behöver jag trä igen.
Ja, men ska du ha trä? Ja, det, stäng. Men där! Haha, stängt. Toodles. Tuntar. Okej. Okay. Nu är vi här inne i mörkret och har ja, alltså det vi kan göra egentligen. Det är ju att gräva lite. Gräva lite, så här. Gräva ut oss i vattnet? Nej, det är väl kanske inte det bästa. Jag tänkte, kol. Exakt det jag ville ha. Exakt det jag ville ha. Ja. Oh, mamma. För jag har en massa pinnar, så nu kan vi sätta ut eldpinnar. A.k.a. facklor. Det är ju vad doktorn ordinerat. Det är exakt vad doktorn ordinerade. Och han ordinerade det bara till mig. Down. Ljus. Där. Let it be light. Let there be light. Det är ju för övrigt jag som är gud. Alltså, bara a.k.a. Andreas Kran. Nu är du nere i källaren. Det här är en jätteful källare. Jag tycker vi överger det här läget så snart som möjligt. Ja, det här... Ja, det här verkligen. Sög verkligen. Men det vi kan göra såklart, det är ju... Du kan ju komma ner här. Ja, och så kan vi gräva lite, så ser vi vad vi hittar. Medan det ändå är natt. Har du en hacka alltså? Absolut, jag kan göra fler om du vill. Ja, hade du en workbench? Ja. Du har allt. Man det är klart jag har en workbench med mig, men vem har inte det? I fickan. Alltså, satan i gatan. Upp här. Här är min workbench. Nice. Så där då. Ska jag göra en åt dig förresten, en hacka? Ja, eller du kan ju få göra det. Men jag har gjort en stenhacka nu. Jaha, jag hade ingen sten. Jag tog trä. Oh shit, noob. Här, sten. Nice. Jag tog nice. Den av dig, tror jag. Vad sa du? Du tog hackan av där mig? Där får du hackan. Du plockade aldrig upp den. Ja, ah, där. Nice. Sådär, ja. Då kör vi. Har du några facklor kvar eller? Ja. Jag kan göra ännu fler i för sig, kommer jag på. Ja, men vad fan, det är min hacka. Åt ett äpple. Då ska vi se här, får du några facklor. Oj, du spyr dem. Det ser ut som du spyr pomfrit. Jag spyr pomfrit. Ja, det, vi hade ju en hälsodiskussion inom det här. Om man vill skada sig själv i det långa loppet så kan man ju bara äta hamburgare hela tiden. Ja, det är ju fan vad genialiskt sätt alltså. Om man vill göra illa sig själv i längden, ja, då är det genialiskt sett. Ja. Och bara äta hamburgers. Nej, vatten! Va? Fan, jag har ingen block att täppa till med. Jag har sand. Vänta, jag... Vad långsamt det går! Jag har block. Vänta, jag fixar det här. Nice. Lugn och fin. Rullgar. Hur långt tycker du att vi har kommit på vår borg då, Andreas? Ja, vi har ju inte kommit någonstans på våran borg. Ja. Hur långt har vi kommit på vårt läger? Det har vi ju inte alls gjort. Men jag tycker vi sätter upp läger här. Det är bara det att vi vänder ryggen åt det här just. Ja, det här är ju väldigt temporärt. Vet du vad vi skulle kunna ha för... hur långt är det avsnittet? Jag tänkte om vi skulle avrunda det. Jag vet inte. Vi skulle kunna avrunda det nu. För sammanfatta, vår målsättning var... Vår långsiktiga var att bygga vår dunderborg, så att säga. Ja. Vi har inte ens börjat på den. Men det var rimligt. Det förstod vi. Ja, det sa vi. Att bygga ett temporärt läger, det har vi ju gjort, fast vi hatar vårt temporära läger. Ja, check! Så det blir ju en tveksam, men ändå en check då. Ja. Jag vet du vad jag tycker vi ska ha för målsättning i nästa avsnitt? Nej. Kanske till och med tar det så långt att vi hittar en plats där vi ska bygga borgen. Ja, och så utgår vi lite, där bygger vi temporära läger, tänker du? Ja, precis. Så vill jag, precis, där utgår vi ifrån. Ja, men då har vi någonting att se. Oh, vi hittar ju goding, iron. Så jävla mycket järn. Nice. Men då vet ni vad som händer i nästa avsnitt. Då ska vi försöka hitta en byggarbetsplats där vi ska set up shop. Set up shop? Ja, för det här är ju fan... Nej, det här är vidrigt. Det här är bland det sämsta någonsin. Nej, det är bland det bästa. Ernst Kirchsteiger, alltså. Minecraft gråter ju när han ser det. Ja, han gråter block. Ja, okej. Okay. Okej, men nu ska vi inte dra ut på det här hela mer. Hej då! Hej då! Toodles!